Hur många Prime-flaskor kan man hoppa över med en kickbike? Den här frågan har jag ställt mig och i dagens video så tar jag reda på svaret. Tyvärr så gick det inte alls som jag hade tänkt mig och allt slutade helt fel. Hej allesammans, mitt namn är Isak Hedén. Vi har precis gått av bussen här, vi har sommarläger. Och idag ska vi ta reda på hur många Prime-burkar som man kan hoppa över med en kickbike. Vi kommer även försöka göra några riktigt, riktigt farliga tricks. Så ja, det här kommer bli en galen video. Tumma upp direkt, prenumerera och fortsätt kolla. För det här vill ni inte missa. Häng med, nu går vi med alla deltagare här, så sticker vi in i hallen. Okej, nu är alla skydden på här. Vi har massor deltagare här i summer camp. Jag ska ta min kickbike. Jag ska testa ett helt nytt trick jag aldrig har gjort. Jag ska försöka hoppa upp på den där ashöga kanten där borta. Göra en 50-50, tail whip till 50-50 och förhoppningsvis komma ner levande. Så vi kör igång med det. Riktigt läskigt, 50 whip 50 på högsta kanten jag kunde hitta. Nu ska jag testa göra en backflip till något trick ut här på den här kopplingen. Jo. Aj. Okej, där hade vi en new learn backflip, whipbar, jag har aldrig gjort det förut. Ni såg, jag var ganska nära på flagkicken, så jag testar det igen. Jo. Femma bar då. Jo, vad ser han till hippen då? Kör han till hippen? Vad ska jag köra på hippen? Ja, ett trick tänker jag. Ett trick på hippen? Sen gick det ur bollen typ. Okej, det blir hipp här då. Här måste vi se det. Jo. Ser jag 270 no-hander hippen då? Jo. Det känns som vi är igång nu, alltså jag börjar bli lite bra på att köra kickbike igen efter 100 år. Det är alltid summer camp. Men jag tänkte så här, jag ska försöka göra ett sista riktigt, riktigt svårt trick som kan vara livsfarligt om det går fel. Och efter det så ska vi gå ut och hoppa över lite primeburkar. Häng med, nu kör vidare. Okej, där hade ni första frontflippen på ett decennium. Nu ska jag försöka göra det där sista riktigt, riktigt svåra tricket. Det där var lite uppvärmning. Okej, jag ska testa att göra en bakåtvolt. Så bakåtvolt, tail whip, till kickless, till whip. Så backflip, whip, rewind, kickless, whip. Ett modernt flyout trick kombinerat med en hederlig bakåtvolt. Det är ett av de svåraste tricken jag kan. Vi testar det här på wrestling, så vi är på den säkra sidan. Okej, jag drog mitt svåraste trick, andra försöket. Det var lite, lite sketchy landning, men jag är nöjd med den ändå. Så backflip, whip, rewind, kickless till tail whip. Ett galet svårt trick. Så riktigt, riktigt nöjd med det. Nu ska vi gå ut och se om jag kan hoppa över några primeburkar. Jag ska försöka hoppa över så många som möjligt. Så får vi se hur många det blir. Okej, nu är det alltså dags att se hur många primeburkar jag kan hoppa över. Jag har med mig 6 stycken olika prime här.
Och lite fun fact, jag har aldrig någonsin druckit en Prime. Mitt mål är att aldrig någonsin göra det. Jag dricker bara vatten och juice. Äppnefläder, mest att dricka. Men vi ska ställa upp dem här nu. Så blir det en liten challenge nu. Så ska vi se hur många Prime-flaskor som jag kan hoppa över. Så vi kommer börja med en. Vi kommer jobba oss uppåt. Det blir svårare och svårare hela tiden. För varje burk jag hoppar över så vill jag ha 100 likes. Så vi kör igång och testar, får vi se hur många jag klarar. Då är det dags för level 1. Vi ställer upp första burken och så får vi se hur många jag klarar. Level 1, nu kör vi. Okej, första leveln avklarad. Nu går vi vidare till level 2. Det blir lite svårare, men jag tror det kommer gå bra än så länge. Så vi ställer på burk nummer 2 och det svåra kommer nog bli att balansera dem här. Sådär. Så. Okej, level 2. Vi testar. Så level 3 nu och jag tror det svåra kommer inte bli att hoppa över dem utan det kommer bli att ställa upp dem. Som det känns nu, men nu börjar det bli högt. Jag tror inte jag kommer klara alla 6, men man vet aldrig. Det gäller att hitta helt rätt balanspunkt. Okej, nu har jag lyckats få dem att stå. Det svajar som bara den. Men när jag testar att hoppa över, de kommer säkert ramla av fläktningen som blir när jag hoppar. Vi får se om de står kvar tills jag hoppar. Det är varmt idag. Pow! A few moments later. Nu har vi hittat lite silvertejp här, så nu kanske vi kan komma lite längre på vår resa mot toppen. Det känns lite stadigare än så länge i alla fall, men jag tänkte att det här skulle gå lite snabbt, men som det känns just nu så kommer det svåra som sagt vara att få upp alla burkar. Alltså. Ja, nu står det faktiskt. Nu kan vi egentligen komma vidare. Det här blev en långsam challenge, jag trodde det här skulle gå fort och bli lite action. Vi testar nu då. Och nu rasar. Ska ingenjören visa man bygger torn eller? Ilans problem. Försöker bygga torn med Prime-burkar. 2 timmars förberedelse för ett 3 sekunders hopp. Nu ska vi försöka bygga ännu högre. Det här blir... Nej, det blir klurigt. Men vi kör Prime-hopp. Vi får se hur många jag klarar nu uppe på 3. Kommentera hur många ni tror jag fixar. Vi har 6 totalt. Jag tror inte jag kommer klara alla. Men 4 kommer jag nog klara. 5, då blir det riktigt svårt. Just nu ser ni ett pedagogiskt inslag från vårat sommarläger. Där ledare Armas håller på att leda en deltagare här och visa hur man använder silvertejp och gör arkitektoniska bebyggelser. Okej, level 4 avklarad. Jag vet inte hur högt jag var över. Det är väldigt svårt att bygga med de här burkarna. Men vi ska se om vi kan ställa tejprullen på, om jag kan hoppa lite högre. Så blir det dagens rekord tror jag. Ja, nu är vi framme vid level 5. Nu blir det riktigt svårt. Som ni kan se om ni kollar på hela tornet. Så har vi 1, 2, 3. Vi har 4 stycken Prime och en tejprulle. Och ni ser, det här är riktigt högt. Det kan vara bland det högsta jag någonsin har hoppat om jag skulle klara det. Så tumma upp videon nu och prenumerera. Vi kör Prime hopp. Nu kör vi! Aj. Alltså nu börjar det bli svårt. Nu har vi nog hittat ungefär vart gränsen är på högsta jag kan hoppa. Men jag måste klara det här. Ett försök till, kom igen nu, andra gången gillt. Ja, jag var över. Vi har ju inte en primeburk till, men jag tror faktiskt jag skulle kunna hoppa 5. Eller vad blir det, 1, 2, 3, 4. 5 primeburkar skulle jag nog kunna klara. Så vi får se om vi kan göra tornet lite högre. Vi får se om vi kan hitta något att lägga under. Ja, så vi håller på nu att försöka få upp sista leveln. Vi har lagt en stor platta här under. Så det blir ungefär 10 cm högre. Så ja, det här kommer bli svårt för mig. Så nu gäller det att jag tar i så mycket jag bara kan för att komma över det här. Det blir ett av de allra högsta höjderna jag hoppat. Så 10 cm till, det kommer bli svårt. Jag vet inte hur mycket marginal jag hade på förra hoppet. Ni kanske har koll på det. Men tumme upp nu om ni tror att jag klarar det och kommentera hur högt ni kan hoppa. Nu är det 1, 2, 3, 4. 4 personer som försöker bygga här så jag kan köra ett sista hopp. Det blev ett väldigt stort projekt där. Det skulle gå snabbt, det skulle vara smidigt, det skulle vara coolt. Men det blev istället ett byggprojekt. Men vi ska försöka klara den här sista leveln. Vi håller tummarna. Nej. Under all kritik. Vad säger ni, Armas Kasper? Jag är inte utbildad och han är utbildad, men jag löser det bättre. Nu känns det lovande, så det är en bra bit. Vi ska se hur högt upp det är nu. Det är precis till min höft, så vi får se om jag kommer över. Satana. Alltså jag kom över i alla fall. Jag klarade sista nivån.
Men jag landade lite på bakslangen. Jag tror jag fick ett rivsår på ryggen. Nej, det klarade inte tyvärr. Nu rasar tornet också. Det var så jobbigt att bygga det här tornet. Jag kom faktiskt över, så jag har klarat att hoppa över. Det är ju som höjdhopp. Bara man kommer över så räknas det. Sen om man landar på huvudet eller hur det går, det är ju det är lite skitsamma. Men jag klarade att hoppa över. 1, 2, 3, 4. Eller det är ju 6 primeburkar jag har hoppat över. Så jag klarade att hoppa över 6 primeburkar, en tejprulle och en platta som var så här hög. Så det känns riktigt, riktigt bra. Det blev lite abrupt slut här. Men det var lite spännande action till slut. Så tumme upp videon nu, prenumerera, skriv oss på vi ska hoppa över i nästa video. Och så får ni ha det så jättebra. Kör upp!